Son concert est... Il est là-bas en bas, hein. Där ute har vi Sjællands nordkust. Alltså upp mot där över har du Hässingö. Där ser du Skedehuset. Här har vi då hamnen och Oceanhamnen. Filmar hon lite av staden här. Som ni ser så är det mycket byggnationer här. Man bygger överallt här. Här kommer starten. Där ser ni man. Lite flygplan. De ska till Kastrup. Som ligger en bit söderut där. Har ni Köpenhamn. Som du ser så går den ner till landning. Välkomna till en ny vlogg. Jag är torsdag den 28. juli och klockan är som ni ser 10:05 så snart. Tänkte berätta lite om mig själv, vad jag söker och vem jag är. Filmar lite naturen. Jag befinner mig just nu i Slottshagen, söder om kärnan, som ni ser där. Skymtaren. Som jag ska ta mig ut någon gång. Det är en medeltidsbyggnad från 1300-talet. Där gjorde The Sounds en konsert. Toppen där. Det var en konsert i för några månader med en och en halv månader sedan. Det är en Helsingborgsgrupp. Medlemmarna har gått på en skola som ligger där. Utom skolan. De är egentligen från Maja är väl från Åhustrakten. Men flyttade hit i tidig ålder och gick skolan. Så nu har jag lite om Helsingborg. Och nu över till, till mig. Vem är jag då? Jo, jag är en... snäll, genomgod person. Trivs med livet i sig själv. Som är omtänksam, snäll. Spontan av mig.
trevlig, barnslig, gillar barn, barnkär, läser mycket böcker, lite romantisk av mig, naturbegövning. I naturen, fotografera, filma, som jag gör nu, min bloggkanal. Det jag söker vill jag helst vara att det är nikotinfrihet som jag är det. Det är gärna lång, det är 70 omkring, längre. Väl inget krav som sagt. Men du vet att du är cirka, så kan man säga, runt 30-årsåldern. Var farlig med festandet. Allt vad det innebär. Låter intressant. Så hör av dig.